Programmet presenteras av Vileda Turbo Smart, pedaldriven urvridning. Eva, har du gjort något med ungarna eller? Nej, vi har bytt till tre. Trevligt! Är du missnöjd med din hårfärg? Upptäck Natural and Easy med Schwarzkopps bindningsskapande haptic system. Det stärker hårets struktur för upp till 90% mindre hårslitage. 100% gråhårstäckning med upp till 93% ingredienser av naturligt ursprung. För en naturlig hårfärg. Upptäck Natural and Easy med haptic system. Höstens nyheter är här. Stadium. Join the movement. Varför äter du min pinne bara? För det räcker längre då på det. Det är ju en spargrej. Vad smart. Nutella. Starta dagen med ett leende. Ja, vad ska jag spela för idag? Konnichiwa. Nu är det vinnarveckor på Keno. Keno, en vinnare i vardagen. Efter sommaren sjunker temperaturen och solljuset minskar. Det här kan utmana vårt immunförsvar. Därför dricker vi Actimel varje dag. Actimel innehåller 20 miljarder mjölksyrabakterier och de immunstöttande vitaminerna B6 och D. Vitaminerna absorberas i blodomloppet för att stödja ditt immunsystem. Bevisad effekt. Actimel. Stötta ditt immunförsvar. Med nya Senseo Select kan du göra fantastiskt filterkaffe med den styrka du önskar. Senseo. Ditt kaffe. Ditt val. Hej då, kaffekompromiss. Välkommen till Telenor. Mamma svarar inte. Vi kan väl göra egen glass? Nej. Telenor röstbrevlåda. Okej, ska du ha dem eller? Jag tänkte dela dem med mamma. Men hon svarar ju. Välkommen. Nej. Hur ska jag nu då? Mamma har ju mina biljetter. Jag står här nu. Mamma har biljetter. Det är telefonsvararen igen. Hej! Alltså, skaffa en ny mobil, snälla! Jag som laddar den här på jobbet, vad konstigt. Med Telenor Change kan du uppgradera din telefon varje år utan extra kostnad. Så slipper andra drabbas av ditt dåliga batteri. Det är vankas sensommarderby på Tele2 Arena. OBOS Domalsvenskan, Hammarby Djurgården. Söndag 14.30 på Viaplay och TV6. Kriminalitet är inget som hör hemma i samhället. Tillsammans kan vi stoppa dem. Hur lite information vi än har ger vi inte upp. I sökandet efter de kriminella har vi tillsammans ögon över hela Sverige. Och ingen går obemärkt förbi. Med våra bilder och era tips hjälper vi polisen i jakten på de kriminella. Efterlyst torsdag 20.00 på Viaplay och TV3. Storm incoming. Request immediate support. We need to get moving. What the hell just happened? On our six! That lightning. I think that's what brought me here. You help us with the battle ahead. Perhaps we can help you get home. Monster Hunter. Torsdag 21.00 på sexan.
Programmet presenteras av Fortums elavtal och app.